Gunilla Persson är känd för hela svenska folket efter sin medverkan i Svenska Hollywoodfruar. Genom åren har vi fått se henne i många olika sammanhang och nu kliver hon in i en helt ny arena. 2024 är hon nämligen en av artisterna i Melodifestivalen. Det är jättehäftigt. Häftigt är rätt ord, för det här är något man aldrig hade tänkt göra i sitt liv. Men här sitter jag nu, snart är det jul, och jag ska tävla i Europas största tävling för musik, säger hon till Nöjeslivet. Hon berättar att det känns väldigt roligt att få ställa upp i musiktävlingen, och att det är en spännande utmaning som hon bara inte kunde tacka nej till. Jag älskar utmaningar, så när jag då fick en förfrågan om att ställa upp i Melodifestivalen med en låt som handlar om mig själv kunde jag inte säga nej, säger hon och fortsätter. Det handlar om vem jag är, och vad som har hänt mig framförallt under de år jag varit aktuell på TV. När beskedet om Gunillas medverkan kom var det många delade åsikter i kommentarsfältet på Nöjeslivets Facebook-sida. En del tycker att det ska bli riktigt kul att se vad hon har att bjuda på. Hon har karaktär, är väl precis vad detta jippo behöver. Med tanke på alla otroligt dåliga tävlande genom åren kan detta bli riktigt spännande. Återstår att se om hon kan sjunga, men hon får säkert sångträning. Jättekul, härlig kvinna. Det var ju hon som gjorde Hollywoodfruarna så kul att se. Det ska bli kul att höra vad hon har att bjuda på. Välkommen och lycka till Gunilla. Men andra tyckte att det var ett dåligt val av SVT. Ett hån mot de artisterna som ställer upp. Kommer inte att bli bra. Hjälp snälla, visst ska det vara en del skoj och knasiga saker som händer. Men detta är ett hån mot riktiga talangfulla artister. Vad gäller Gunilla så förklarar hon dock att de negativa kommentarerna inte är något som hon väljer att fokusera på. Jag är van vid negativa kommentarer. Jag är van vid att avskärma mig från negativitet. Många gånger läser jag inte ens klart en negativ mening. Varför ska jag göra det? Nej, nej, jag läser det positiva, säger hon till Nöjeslivet och fortsätter. Jag tycker bara synd om sådana som sitter och är elaka. Vad ska man vara elak för? Det är väl bättre att vara snäll i sitt liv. Till de som stöttar henne vill hon dock rikta ett stort tack. Jag älskar dem. Jag älskar mina fans. Det är därför jag håller på, för jag älskar att kommunicera med en publik, säger hon till Nöjeslivet.